Personnummer. Personnummer kan du se på ditt ID-kort. Kanske har du ett LMA-kort, ett ID-kort, ett pass eller ett körkort. Här kan du se ditt personnummer. Varför ska man kunna sitt personnummer utantill? Varför ska du kunna ditt personnummer utantill? Jo, överallt frågas om ditt personnummer. Ambulans, ska du åka ambulans? Frågar de om ditt personnummer. Ska du till sjukhuset eller vårdcentralen? Frågar de efter ditt personnummer. Ska du till tandläkaren? Frågar de efter ditt personnummer. I skolan behöver du kunna ditt personnummer. Även på apoteket. Ja, det är viktigt att kunna sitt personnummer. Till och med om du ska ha ett bankkort kommer du behöva fylla i ditt personnummer. När får man personnummer? Jo, när man föds eller när man flyttar till Sverige. Mitt personnummer är 79 04 10. 79 är året jag föddes. 04 är månaden jag föddes. Och 10 är dagen jag föddes. Min födelsedag, dagen jag föddes. Året jag föddes var 1979. Men man skriver bara 79. Så 19 skriver man inte. 04, det är månaden. Alla månader har ett nummer. Januari är månad 1. Februari är månad 2. Mars är månad 3. Och april är månad 4. 5 maj, 6 juni, 7 juli, 8 augusti, 9 september, 10 oktober, 11 november, 12 december. Vilken månad är din månad? Min månad är april, månad 4. När det är en siffra så måste vi lägga till en nolla framför. Det ska vara två siffror för att vara i personnumret. 10, 11 och 12 är redan två siffror. De behöver ingen nolla. Men april behöver en nolla så det blir 04. Dagen, den 10:e, det var en fredag detta året. Men det byter varje år. Men i år var det en fredag. Så 79 04 10, det är min födelsedag. De sista fyra siffrorna, de är olika för alla personer. När det var grattis på födelsedagen för mig i år, eftersom jag är född 1979 så fyllde jag 40 år. Så den 10:e, det vill säga den 10 april 2020, då fyllde jag 40 år. De sista fyra siffrorna är alla olika. Där har ingen samma fyra siffror. Vilket personnummer har du? Titta på ditt ID-kort och träna många gånger. Där kan du hitta ditt personnummer eller födelse-ID. Så träna, träna, träna.